3, 2, 1, go! Detta är Super Mario World och jag heter Akisto och jag ska klara hela spelet 100%. Varenda bana, varenda exit. Jag springer på de bruna plattformarna som sparar ytterst lite tid. Men det sparar några frames. För de pushar den lite framåt. Om man inte gör det så får man en 258 tid istället för 259. Jag undrar varför jag gör vissa spinjumps och vissa vanliga jumps är för att spinjumps är kortare än vanliga longjumps. Så det blir lättare att justera på vissa hopp. Tråkig autoscroller. Jag använder den japanska versionen för att save points och switch palaces ending text är lite snabbare på den japanska versionen. Annars är det inte någon skillnad i gameplay. Det sparar omkring 20 sekunder på 100%. Så egentligen kan man köra den amerikanska versionen och bara konvertera tiden. För det är liksom ingen gameplay som ändras. Här får vi den mest brutna power-upen i Super Marios historia. För er som spelar den europeiska versionen är det mycket svårare att capa så här än vad det är på den amerikanska versionen och japanska. Thank you.
hålla ett item i vattnet gör så att det simmar snabbare. Man vill keepa hela tiden i spelet för att keeping har två speed som är snabbare än den vanliga run speeden. Och den låser sig så den flyger på en speed hela tiden, medan när du springer så hoppar den mellan tre olika speeds. Så det är därför man ser folk keepa genom många av banorna. Så kan man kontrollera Marios swimming level, så det är väldigt lätt att simma med Mario i Super Mario World. Alla ghost houses och alla boorings i ghost houses är, de håller ihop, så att gör det ett misstag på någon av ghost housesen så kommer det påverka i nästa ghost house. När ni ser jag spinflyar så där är för att när du hoppar upp så har du 80 frames, så du kan flyga uppåt hela tiden, så att du kan hoppa ner och sen flyga upp igen. Här så kommer det tre stycken banor nu när du bara flyger över. Du måste fortfarande tänka på att det finns rör och grejer över marken, så man måste flyga över dem på vissa banor, så man måste flyga ändå rätt bra. Ring, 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 ring
Flying Speeds har fem olika speeds, 47 till 51. Och skillnaden när du avslutar en bana, om du har slow fly mot fast fly, kan vara upp till 2 sekunder per bana. Så trycker man lite framåt en stund när man flyger, så kan man få snabbare flying speed, och då måste man upptäcka vad man har för flying speed. Och det kan vara rätt svårt när man kör på en annorlunda TV. Och här plockar jag upp Yoshi för att vi ska försöka med en glitch på en bana framöver. Som gör att vi får Yoshi Wings, som gör att vi klarar banan snabbare. Och då behöver vi ha Yoshi. Lycka till! Tack! Här går man in i bonus room, men man kan gå ut i bonus room direkt på botten. Bytte till Flower för att det går snabbare att döda vissa bossar med Flower, för att du behöver bara skjuta 2 fireballs och hoppa en gång på den, annars måste man hoppa 3 gånger på den, och när man hoppar på den så gör det någon jobbig animation, så man måste vänta lite på den. Det sparar ungefär 3 sekunder. Så nu ska vi göra en glitch här. Jag ska duplicera lite block med hjälp av ett skal över ett Yoshi coin. Sen ska jag plocka upp Yoshi-coinet, så blir det ett annat block där, och så ska vi duplicera det blocket åt sidan, så ska det göra Yoshi Wings. Det finns lite tur involverat i det här tyvärr. Det var nästan perfekt. Second try. Det är 50% chans att djupa Wings och 50% chans att inte få någonting. Här ska vi också göra en glitch. Vi ska hoppa in i väggen och hoppa ut ur den väggen med hjälp av Yoshi. Och det är också turbaserat tyvärr. Nej. Och så måste man ha cape där, för det funkar inte utanför. Det finns inget vatten när du hoppar ut ur väggen. Så du måste flota ner där och hoppa av Yoshi och hoppa in i vattnet igen. Jag hoppar in spinflyande så att jag kan börja capa direkt här ut. Så när du börjar hoppa så har du 80 frames på att kunna hoppa igen och börja capa. Och den tiden går över när du går in i ett annat rum. Med hjälp av en pipe eller en dörr.
ta med oss skalet för att den där chucken, han kan trolla en riktigt hårt. Han ville kasta en basketboll på mig. Så nu kommer det fyra tråkiga banor i rad, tyvärr, där vi bara flyger över. Och en vattenbana. Man får chansa. Normalt sett så får man 63 tid om man har fastfly, och så får man 60 tid om man har den slöaste flying speeden. På de flesta banorna, det är inte så på alla. Jag använder en audio cue för att capa, men det är ganska svårt att höra. Av det här minifortet så möter vi en boss som heter Resnor. Han kan ge lite otur om man skjuter på ett visst sätt som gör att jag kommer bli träffad. Han har skjutit mitten där på mig, så hade det varit kört. Nu kommer den längsta banan i spelet, en autoscroller. Mycket som händer här. Världsrekordet på detta är 1:22:21 av en spelare som heter Louis.
Jag har den tredje bästa tiden med 1:22:57. Så det är ganska stor skillnad. Och nu flyger överbanorna över för tillfället. Till Älvblomma här, för att det är inte snabbare. Du kan keepa det rummet, men det kan vara ganska svårt. Och du kommer ändå byta till Älvblomma i detta rummet. För att undvika en väldigt lång fight så använder man Älvblomma på den botten. Det är bara 12 sekunder. Annars hoppar han in i sitt skal och åker runt innan man kan hoppa på honom igen. Nu ska vi försöka duplicera Yoshi Wings igen med hjälp av ett ballongblock. Också turbaserat denna gången. Om jag lyckas duplicera så är det en 60% chans att jag får wings och 40% chans att jag duplicerar en ballong. Den här världen folk hatar, för det är så mycket tur involverat i denna världen. Nu ska vi göra en annan turbaserad grej med hjälp av Yoshi. Försöka hoppa in i väggen och hoppa ut i väggen igen. Denna gången lyckades vi på första försöket. Och så dödar vi Yoshi. Plockar vi upp ett blått block för att simma snabbare. Detta är den svåraste banan att speedrunna utan att använda Yoshi.
Plocka upp Josh igen, för vi måste döda honom igen. Det finns en liten genväg här man kan flyga över. Då får vi se någon bli faceplantad där då. Sida. Vi lyckas få Yoshi Wings och Clips gånger två här. Jag hoppade lite för tidigt där, så jag hann inte få tillbaka min take-off meter. Thank you.
bättre för mig att göra på denna banan än så länge. Första rummet är tyvärr en autoscroller. Jag träffar där. Jag förlorade lite tid där, men jag vet inte, den där fireballen kändes som att den gick rätt igenom mig. Ja, det är lite varmt här inne. Ja, det är jävligt varmt här inne. Alla fönster öppna. Jobbig bana kommer upp nu. Nästan snipad. Den enda banan där vi kan keepa snabbare än vad spelet tillåter oss. För vi blir utskjutna i en hastighet snabbare än vad vi kan keepa. Och så länge vi inte trycker någonting på framåt så kommer vi keepa snabbare. Right.
bana är lite speciell. För hur rummen ändras beror på din sluttid på klockan och antalet coins och dragon coins. Så just nu så kommer vi försöka klara den så snabbt som möjligt, men sen så kan vi inte klara den så snabbt som möjligt, för att annars får vi samma exit. Nu kommer jag samla 22 coins för att kunna få en backup cape. Eftersom att jag ändå kommer behöva vänta in i det andra rummet, så gör man det. Man förlorar ingen tid ändå. Kan man lika bra ha en backup cape här. Vi går in i 249, annars så får vi nyckeln igen. Nästa bana är en av de svåraste banorna i spelet och speedrunna.
backupen i alla fall. Plocka upp Yoshi här för att göra vanliga wings denna gången. Som faktiskt finns i spelet. Om man vill lära sig att speedrunna detta och streama detta spelet så är det väldigt viewer-friendly för att det är långa cutscenes och efter varje bana så har du ungefär 10 sekunder att titta till chatten. Det är inte alla spel som är så här streamervänliga. Double damage boost på Yoshi så setuppar jag en så att en boring är här lite längre fram som despawnar som gör att jag kan gå lite snabbare. Så här ska det vara en boring men den är borta nu. Med hjälp av att hålla ett skal i Yoshis mun så minimerar jag lite lagg här i detta rummet, för detta rummet är ganska så laggigt.
Yoshi kan äta allt. Till och med såna stora. Funkar bra, hur bra som helst. Så här får vi vanliga wings som vi inte behöver fuska till oss. Anledningen att de har satt wings där är för att du inte kan komma igenom en Yoshi i sandbarn. Du dör. De jobbigaste tricken att komma igenom det här lilla nyckelhålet. Detta är den svåraste banan i spelet och speedrunna. Där har vi en stor anledning till att ha backup cape. Kommer jag inte köra Bowser, utan jag kommer gå in i Star World och Special World. Jag ska klara alla banor i spelet. Missade den dörren. Du har 3 frames på dig att gå in i en dörr med P-speed. Håller han ett skal i sin käft så får han en... Jaha, nu får vi improvisera här. Det gick, nästan. Jag råkade hålla uppåt när jag skulle svälja det andra skalet. Då släpper Josh ut sin tunga högre upp. Så jag fick inte äta upp skalet igen, så jag kunde börja flyga.
Kommer en av de jobbigaste banorna i spelet, som nybörjare verkligen hatar. Jag zippar igenom de gula blocken, egentligen ska man förstöra dem. Och det är ganska tight timing på att göra det. Det är bara 4 stycken som kan rotera samtidigt. Och när 50 börjar rotera så börjar den första sluta rotera och så trycker den ner Mario. Men gör du det för snabbt så scrollar skärmen så snabbt att spelet tror att Mario hamnar i ett hål och du dör. Time loss, men egentligen gör jag inte denna rutten normalt sett. Men det här ger mig en backup cape. Jag kommer behöva göra den här banan senare ändå, men nu slipper jag det. Så det är ingen time loss hur man än gör. Där lyckades jag inte. Jag kommer tyvärr inte ha gula Yoshi speciellt länge. Jag ska försöka med en glitch här på denna banan till att få Yoshi Wings. Oh.
kommer vi göra exakt samma sak på nästa bana, eller åtminstone försöka. Se om detta skalet räcker. Jag ska försöka göra en glitch på nästa bana som är väldigt svår, och det är nästan omöjligt att förklara vad som händer om jag lyckas med det. Det var därför jag plockade upp älvblomman. Vad som händer är att jag spanar en boss ur Yoshis mun som vi dödar och klarar banan lite snabbare. Som kräver lite komplicerade grejer med skalan och eldblomman. Det här är en väldigt laggig bana. Jag vet inte om publiken till och med märker lagget snart. Här blir det väldigt laggigt. Vattnet åker upp och ner som gör att det börjar lagga. Den här banan kan man inte riktigt keepa 100% över, för det finns block och det finns pipes över som blockerar. Där var det ett block. You are super player. Utropstecken, utropstecken. Man kan glitcha musiken. Det är att de är glada.
hastighet. Säkerhetsväxlet så går det över 100. Ja, ah, just det. Kan man göra så massa gånger. Det visste inte ens jag. Så nu när vi klarade Special World så har vissa fiender ändrat skepnad. Som Piranha Plant som har blivit Halloween-pumper. Mario... skalen eller Koopa ser ut som Marios och det är fler blåa skal som kommer till på vissa ställen. Och det här är inte den vanliga routen folk kör för 100% utan de tar en annan route. När jag har klarat Special World här så får jag hjälp av ett blått skal på en bana som gör det betydligt lättare. Men min route är ungefär 2 sekunder långsammare. Kommer den autoscroll till? Vi måste tyvärr köra 2 gånger. Någonting att göra så har man lite kul med skalet. Thank you.
vilken wall jump pixel. Och nu är vi klar med nästan alla tråkiga banor i spelet. Det är också en glitch. Fast den sparar ingen tid. Med hjälp av ett blått skal här så ska jag försöka flyga över en sekvens som den andra routern inte kan göra. Utan för att spara tid så måste de göra ett trick som är ganska svårt, och misslyckas man med det tricket så dör man. Thank you.
hade lite otur med Magic Koopa. Så det här är typ en autoscroller där man måste vänta. Det där tricket som jag gjorde nu och hoppa på sågarna, det funkar inte på den europeiska versionen för folk som vill testa. Annars är det ett väldigt simpelt trick att bara hålla inne B, Y och framåt. Första gången spelade detta spelet, genom detta spelet som barn, så använde jag Yoshi för att hoppa av för att kunna ta det där exit. Jag kunde inte flyga med capen som jag gör nu. Till lite för att manipulera den där torpeden där nere. Samma sak här. Och man kan dö i det där lilla hålet. Vi har speedrunner som har dött i det hålet.
Hoppas jag. Ja, snart slut. Nu ska jag försöka med en glitch som gör att jag åker igenom en gul sandbar som sparar lite tid, eller så dör jag. Så det är lite YOLO på den. Nej, jag dog inte i alla fall, men jag tryckte för sent. Det sparar omkring 12 sekunder. Så i slutet av 100% så måste du lyckas med den här glitchen för att ens ha en chans på världsrekord. Och du har två frames på det, det är 0,12 sekunder. Så kan Resno göra ibland. Och det är inte mycket du kan göra åt saken. Ja. Thank you.
Time kommer upp snart. Time. Ja, 1.24.21 blev det. Världsrekordet ligger på 1.22.21. Så det är inte allt för dåligt för en marathon run. Kolla så att jag verkligen fick 96 exits.